hade barnpsykologi. Så är det. Jag måste viska. För de möter här nämligen. Det ena och det andra är att jag får inte jag är ute. Egentligen. Jag gör det ändå. Bara för att jag får inte göra det för att jag är ute. Vem hade jag sagt det? Men jag gör det ändå. Jag är tvungen att göra det. För att Maja hjälper om nämligen. Och de möter här nämligen. Bakom mig här så är tavlor och du ser det. Så här är det. Den här rocken är just de undersökningar du kan göra. Faktiskt. Eller jag ska bara lämna på lördag. Faktiskt. Det är just angående om min kollega Maja. Faktiskt. Hon ska göra med henne. Jag kommer på ett årskalas eller mer på lördag. Det är till ärligare. Jag kommer ju bättre vlogg sen. På alla sätt. Faktiskt. Men då är det undersökt mycket. Men den här rocken så är det faktiskt Maja att göra. För hon ska ett årskalas. Faktiskt. Jag tittar här om det. Då tänker man Maja som är Victorias kollega ska gå på ett årskalas. Missa den här rocken. Det var sant. Hon ska det. Hon sa det i morse. Alltså här. I morse. Här. Faktiskt. Hos alla. Morgonsändningen. Så var det varför inte jag vloggar det. Faktiskt. Karin får ta med. Rasmus precis. Jag måste skynda mig in Marie kommer. Så här är det nästa lag. Då ska jag göra men du kände vilka att göra. Därför att jag köpte den fitten. Eller köpte den på Röd. Faktiskt jag fick den ifrån Victoria fick duschhandduk ifrån Nords ark. Missade den vloggen. Men så kommer jag lite mer vloggar sen. Just nu. Så jag viskar för att det är bara det att jag inte. Plus man gör ju bättre barn. Och det möter här. Det är därför. Men nästa dag så ska jag hålla igen. Så missade den här vloggen. Och i lördags så var det inte vägen med i Falköping. I lördags var det inte i Falköping med sin bemöte. Missade vloggen. Och glömde planera eller glömde det. Ja, det hade varit så som det